Sagan om Rumpelstiltskin av bröderna Grimm. Det var en gång en mjölnare som tyckte att hans dotter var det märkvärdigaste som fanns. Men just det blev hennes olycka. En dag var det mjölnarens tur att göra sitt dagsverk i kungliga kvarnen. Allt gick bra ända till kvällen då kungen kallade honom till sig för att betala och höra hur det stod till med hans familj. Jag har hört att du har en mycket vacker dotter, sa kungen. Ja, hon är inte bara vacker, invände mjölnaren. Någon mer enastående flicka finns inte i hela riket. Jaså minsann, sa kungen. Nå, vad kan hon då? Hon kan spinna halm till guldtråd, utbraste mjölnaren som i hastigheten inte kom på något annat att säga. Kungen, som var förtjust i både guld och ädelstenar, betraktade honom fundersamt. Var det verkligen som mjölnaren sa? Att hans dotter kunde spinna vanlig halm till guldtråd? Nå, det är väl värt att pröva. För hit flickan, befallde han. Mjölnaren vågade inte annat än lyda. Så snart flickan dök upp förde kungen henne till en liten kammare där en halmbal och en spinnrock redan väntade. Innan morgonen gryr ska allt det där ha förvandlats till guldtråd, sa kungen braskt. Annars måste du dö. Och så låste han och gick sin väg. Flickan började gråta. Inte kunde hon spinna guldtråd av vanlig halm. Hon gick ut på balkongen och ställde sig och såg bort mot staden. Fanns det då ingen som kunde hjälpa henne? Hon märkte aldrig narren som bevakade henne från ett fönster. Så snart det blev kväll sökte narren upp mjölnardottern i kammaren. Jag kan hjälpa dig, sa han. Men bara om jag får något i gengäld. Jag har inget att ge dig, sa flickan. Det här halsbandet av glaspärlor duger bra, sa narren. Så satte han sig att spinna. Och när den nya dagen grydde låg flera stora nystan med guldtråd på golvet. Kungen blev utom sig av förtjusning. Ikväll ska du få ännu mer halm att spinna till guld, sa kungen. Flickan undrade hur hon skulle kunna klara det. Men knappt hade det blivit kväll förrän narren dök upp igen. Den här gången krävde han att få hennes ring som ersättning för sina tjänster. Kungen var överlycklig. Om du klarar din uppgift ännu en gång ska jag göra dig till drottning, lovade han. I annat fall måste du dö. Precis som de två föregående kvällarna dök narren upp. Men den här gången snyftade flickan bara hjärtskärande när han erbjöd sig att hjälpa henne. Hon sa, jag har ingenting kvar att ge dig som betalning. Inte nu kanske, sa narren med listigt leende. Men när du väl har gift dig med kungen och fått ditt första barn, då ska du ge det till mig. Mjölnardottern hade ingen val. Inte ville hon dö. Och så lovade hon att ge bort sitt förstfödda. När kungen morgonen därpå såg alla guldnystan som fyllde tornrummet blev han så överlycklig. Att han genast började rusta till bröllop. Ett år senare satt drottningen i kungliga barnkammaren och vaggade sitt förstfödda. Då dök plötsligt ett välbekant huvud upp i fönstret. Du minns väl vad du lovade, frågade narren. Ge mig nu ditt barn. Drottningen bönade och bad och erbjöd honom både guld och ädelstenar istället. Men han skakade på huvudet. Bara en sak kan fria dig från ditt löfte, sa han. Och det är ifall du kan gissa mitt namn innan 3 dagar har gått till ända. Drottningen lät sända ut en budbärare över hela riket för att samla in alla namn som fanns. Men ingen av dem var det rätta. Den tredje kvällen kom en budbärare till drottningen och berättade att han hade sett något underligt. Han hade ridit genom en djup skog och där en glänta hade en hovnar dansat runt en eld medan han sjöng. Snart bär jag drottningens barn i min famn, för Rumpelstiltskin, det är mitt märkliga namn. Samma natt kom narren till drottningen och frågade. Nå, vad heter jag? Drottningen låtsades tänka efter. Heter du Solöga? Nej. Månstråle? Absolut inte. Och nu vet jag, utbrast drottningen. Du heter Rumpelstiltskin. Narren blev så rasande att han började snurra runt, snurra av hur vrede. Han stampade i golvet så att det sprack och han försvann rätt ner i det gapande hålet. Och sedan dess har ingen sett honom. Sagan är producerad av Ida Julander och rösterna tillhör Fredrik Karlström och Ida Julander.